Lyssna du eller? Nej, jag lyssnar. Ska vi prata eller spela? Mamma, jag är hungrig. Ta åt mig så vi stoppa. En hel del ordningsproblem med Zlatan. Ja, men du stör mig. Ni stör mig. Ni båda två. Lugna dig, Zlatan. Va, jag är lugnt. Du kan ju prova att slå en passning någon gång i alla fall. Till dig, eller? Skulle vi inte klara oss länge? I think you're cool. You're a nobody. Fuck you. You're gonna work three times as hard. Siamo qua per parlare di questo signore, Zlatan Ibrahimovic. Il nome comincia a girare, l'avrai sentito. Cuccio. If you don't want to respect me, then maybe you should respect the group. You can go home. Ma è il problema? È il problema. Non ti conti a passare lì. Måste sluta med all skit. Du kan verkligen bli någonting. Men då måste du vilja det, så vad vill du? Jag blir bäst. Vad?